Lördagskvällens ritual, en digital kanal. De pratar om världen från stort till smått, från politik till tarot, inget lämnas åt måfå. Från nyheter till stjärntecken, de reder ut att du inte hinner tänka. Vi bara undrar, vad händer här? Tarottanterna spår med kortens begär. I varje avsnitt en ny mystik. Vi bara undrar i vår veckorytmik. Ja, det gäller att ta i för att synas. Ja, det gör det. Ja, det gör det. Livet är lite hårt. Sen undrar jag, hur mycket ska man... Nej, BH tänkte jag. Du tänkte det? Ja. Det där. Och kanske inte har råd med det. Nej, kan vara så. Apanaget kanske har gått ner. Ja. Vem vet? Det finns de som tycker att samhället skulle bli bättre om barn och unga hade lika mycket makt som vuxna. Jag vet inte att jag som vuxen har jag så mycket makt. Jag har ingen makt. Nej, inte jag. Det är dåligt med det. Knappt ens över mig själv. Fast barn har nog lite mer empati. De är inte så intresserade av att man ska döda alla och skicka alla pengar till Ukraina i varje fall. Det beror väl på hur fullvaccinerade de är. Ja, det beror väl på det. Men Paul Jonsson har sagt att vi står bakom våra vänner i Ukraina. Har han vänner? Det undrade jag också. Men de här 14-åringarna som nu ska ut och kriga, de vet inte om de är vän med honom eller är det hans vänner man tror. Så de ska börja dra in 14-åringar i kriget. Ja, 14-åringar, de får inte köra moppen någon gång. Nej. Sen finns det någon som sa att det är de här 11-åringar inne. Är det hans vänner? Ja, är det hans Då vänner? börjar man undra att vilka håll han är lagd. Nej, de håller ju på väldigt mycket med kokain sägs det ju. Det har vi ju sett. Ja. Men jag rekommenderar cannabis istället. Jaha. Ja, för nu har de kommit fram till att man får förhöjd empatisk förmåga om man använder cannabis regelbundet. Men så du, vi skickar en bunt upp till dem. Hur är det blad eller vad är det för något? Jag är lite dålig på det där måste jag säga, men, Ja, det men låter som en bra något. idé. Bättre än cannabis, för det avtrubbar väl. Ja, det tar väl bort det både det ena och det tredje. Ja. Alltså folk är så naiva. Jag är så trött på den här. Har man rent mjöl i påsen, då har man inget att oroa sig för. Nej, var man lojal till regimen i DDR, då hade man inte heller något att oroa sig för. Alltså det är just om man har rent mjöl i påsen, har typ moral eller någonting, det är då man ska oroa sig. Känner ni till begreppet anarkotyranni? Det myntades av Samuel Francis och beskriver en stat som kontrollerar sina laglydiga medborgare hårt och samtidigt skiter i de kriminella. Och på så vis skapar de en illusion av att de har kontroll, medan kriminaliteten fortsätter att breda ut sig. Ett exempel skulle kunna vara att de laglydiga medborgarna har mycket hårt reglerade vapenlagar medan varje gängkriminell springer runt med en AK. Ett annat exempel skulle kunna vara att våldtäktsanmälningar läggs på hög och utreds inte ens, medan pensionärer får husrannsakan för saker de har skrivit på Facebook. Det gäller att hålla koll på polarna. Ja, pingvinerna har det väl för empati med varandra. Och se till så kompisarna hänger med. Men jag tänkte det, om man röker cannabis blir man inte lite lugn då också? Då kanske man inte hinner att hitta på så mycket dumheter. Det där var en tanke. Ja, jorden stönar och stånkar. Jaha. Ja, säger de. Massa jordbävningar har det varit. Runt om. The Ring of Fire kallas den här ringen, tror jag. 397 jordbävningar. Magnitud 5 på 30 dagar. Det är tydligen extremt mycket. Ja, tror vi att de är man-made eller är de naturliga? Inte en aning. Inte en aning. Så var det en till i New York igen. De har tydligen haft flera stycken. Men du förstår att det kommer att bli värre i New York. Nämen? Jo, en massiv, mystisk hot blob. Ja men gud, då får de utrymma stan nu då. Ja, men de får skynda sig. Ja, för de kommer fram om 2 miljoner år. Det gäller att vara skojt.
Hejd! Ja! Herre min skapare. Det här var lite intressant tyckte jag. Det var några som var ute på något kryssningsfartyg mellan Kanada och Alaska tydligen. Och såg det där föll ner från himlen. Lysande, brinnande klot. Och det finns tydligen någonting som heter tsunamibomb. Det finns så mycket konstigt. Ja, det var ett försök av den här världskriget till att utveckla ett tektoniskt vapen som kunde skapa destruktiva tsunami. Om det var under andra världskriget kan vi ju utgå ifrån att de har Den har de lyckats för länge förfinat sedan. lite Så kanske. frågan är, Ja, vad är frågan? frågan är den här tsunamin som var nu, som började i Ryssland och gick överallt. Var kom den ifrån? Det vet man inte. Nej. Kan det ha varit en vattendjävul? Ja, det vet man inte heller. Nej. Drar den så kallade vattendjävulen fram över Storsjön vid jämtländska Hallen. Karin Persson fick allt på film när hon stod på sin altan och betraktade blixtar och oväder som rörde sig över sjön. En vattendjävul är ett ovanligt fenomen som uppstår över vattenytan när luften är varm och fuktig, vanligtvis efter att solen har värmt upp området kraftigt under dagen. Och enligt TV4s meteorolog Johan Tengholm är fenomenet vanligast över land men kallas då för stoftvirvel. Och Johan uppmanar till försiktighet om man mot förmodan skulle stöta på en vattendjävul nästa gång man är på vattnet. Check this video. This guy took this and he found this on the side of the road. This massive quartz crystal wrapped in perhaps copper. I believe that this is some old Tartarian technology. They were very aware of the healing power of crystals, one of the highest vibrational objects on this planet. They vibrate about 960,000 pulses per millisecond, guys. More than likely, this was placed here because this was a high energy place. You can see that it's ancient. It's definitely old, withered. This wire definitely wrapped all the way around to the top, but it has fallen off now. So let us know what you think about this in the comments down below. Is this old Tartarian technology? Ja, det kan man undra. Hur länge den där har stått i den här kristallen. Det kan man undra om det här stjärnfortet också. De skriver 1792 ifrån Portugal. Ja. Också ganska häftigt. Och de kunde förr, hörde du? Ja, det är ju konstigt att de kunde när det bara egentligen var hällristningar i lämningen. Nej, men vi är så lurade på så mycket. Det här är ju helt fantastiskt. Om man tittar på liksom hur snyggt utställt det är. Det är väl uträknat. Och genomfört. Ja. Fast nu har vi lite hällristningar här också. De är nog ännu äldre de. Ja, de påminner inte om de vi har i Sverige. Nej, det gör de inte. Ja, och så det som de skriver här. Ja, hittar de på eller var det så att de avbildade det de såg? Det kan man undra. Ja, för vi ser ju ingenting sånt idag. Nej. Och för den som undrar om det är på riktigt eller inte, eller om det hittar på det där, så är det här från en nationalpark. Ja, jag säger så här, inte för att jag är religiös, men jag tycker om gamla byggnader, så jag tycker det är katastrof när de river såna här byggnader och ersätter dem med fula lådor. Ja, men det är väl så våran verklighet ser ut. Ja, det är bedrövligt. Ja, det är väl bara förnamnen. Sen har vi den där hemska blonda. Ja, som är reklam. Hon är ju inte varken muslim, eller det vet man ju inte förstås. Eller svart. Nej, hon är maga tydligen, så jag vet inte. Inte så mycket muslim då kanske. Ja, nej, det är hemskt. Vi får lyssna på vad de säger, de som har mer moral än vad vi har. I really wasn't going to weigh in on this, but here we go. It is so difficult to grow up as a person of color, specifically a woman, and view yourself as beautiful in any sense of the word growing up in this country. I remember growing up in a predominantly white community, wishing myself out of this body, out of this culture, take my name, if it meant that I could wake up blonde-haired and blue-eyed, never having to explain who I am or worry about being accepted. That is why this American Eagle ad with Sydney Sweeney is especially off-putting. There's a lot of rhetoric right now online about the political ideologies that this represents, and I don't discount that, but for me, I can't help but think about the 13-year-old brown girl who gets all her denim
at American Eagle, who already struggles to see her beauty and worth in a world that continues to value white, Eurocentric beauty standards, which I naively thought by this point we would have moved the needle on. And this girl is now wishing she too could wake up with blonde hair and blue eyes. It took me so long, too long in my life to look in the mirror and see beauty. And I hate that continues to be a shared experience for young brown girls in this country. You want to go to American Eagle? Oh, I can't go in there because I'm black. Ja du, det är fruktansvärt jobbigt att växa upp och vara färgad och trivas med sig själv. Det var inga problem när Beyoncé färgade håret vitt och gjorde reklam för Levi jeans. Det var inga problem. Jag tycker de missar den stora biten. Man måste ju gå inåt för att hitta där man är och trivas. Det kan du ju inte gå ut och göra på en poster med någon jävla mannekäng. Då kommer det aldrig att bli väl. Nej, men hur ser hon ut, den där Beyoncé? Ja, hon har ju plötsligt blivit jättevit och andelsvit i hår. Och det borde väl åtminstone vara väldigt kränkande för färgade kvinnor då. Har hon inte blivit lite mer bredaxlad också? Och lite mer höftad? Ja, det har pumpat upp lite här och där kan jag tänka. Hon ens sig lik, skulle jag vilja säga? Nej, inte värst. Inte speciellt lik sig. Ja, det. Ja. Och så säger de då i svensk media att rasisterna behöver sitt eget sexobjekt. Syftar de på den här jeansannonsen då? Ja. Vilken tidning skriver så jävla korkat? Det var Expressen. Ja, det är någon bra tidning förstås då. Ja, det är en bra tidning. Och så här sågas Svini på TikTok. Hon är nazistisk. Okej, hon gör jeansreklam. Hon är bra ljust hår. Precis samma som Beyoncé. Men hallå, förklara det här för mig. Som är dum i huvudet. Jag tror att tanken är att det ska bli en massa diskussion. Ja, töntigt är det i varje fall. Så in i boken. Ja, annars har de ju sanning inga problem med blonda tjejer. Som gör reklam för olika saker. Ja, nej, det är väl tvärtom. De har problem med blonda pojkar. Det måste vara det. Ja, men det har de. Ja, jätteproblem. Det har de. På Disney, eller inte bara där, Hollywood, de får inte anställa vita pojkar. Nej. Det går inte. Nej. Till och med i Ullared, vet du. Tror Mola-Conny vet om det? Ja, men alltså den här reklamen för Ullared som är längst till höger. Ja, men liksom, okej. Vi har en färgad man, vi har en blond kvinna och 2 blonda barn. Han råkar bara köra förbi med kundvagnen. Nej, men det är precis som att okej, nu har jag skaffat 2 barn, men nu slänger jag ut den och så tar jag in den här istället. Är inte det rasistiskt? Jag vet inte, det beror på hur hennes för detta var. Ja, det kan man undra. Det kan man undra. The only reason that liberal women are mad about that American Eagle ad is because there's no room in those jeans for their testicles. Om du gör samma sak svart som vit så får du lite olika resultat. Absolut. Ja. I Georgia då så var det 19 familjer som köper land för att skapa en frodig, härlig svart community. Ja. Vad händer om vita gör samma sak? De gjorde det i Arkansas. Ja, då var de plötsligt white supremacists. Förtryckare. Ja. Det här är så otroligt. Jag trodde vi skulle vara klara med det här. Det kan man tro. Men så är det inte ens Mumin klarar sig undan. Stinky som var med i Mumin. Ja. De har en Mumin-utställning i New York. Men Stinky får inte vara med för att han är svart. Han är luden, luktar illa och ljuger och skäl. För det är rasistiskt. Alltså det här som jag har sagt förut. Det ligger i betraktarens öga. Ja, men alltihopa. Ja. Jag är ju lyckligt förskonad från Mumin. Jag har faktiskt aldrig tyckt att den var bra. Stinky. Ja. Ja, och hamnar vi på Ryssland. Då skriver de där att de har hört rykten om att president Putin och Trump ska mötas och prata och eventuellt godkänna en överenskommelse. Än så länge så vet han inte riktigt vad det är, om det är bara rykten eller vad som kommer att hända. Det var igår. Idag så bekräftar Trump att Putin vill träffas. Och så säger han att Zelensky han behöver inte vara med om han inte vill det. För han ska göra allt för att stoppa mordet. Vilket mord? På människor. Dödandet. Ja, det är den jävla översättningen igen. Ja, jag förstår. Ja.
Så vi får se om det är så eller om det är för stora förhoppningar. Och då vet du, om det blir så att det blir fred, då kommer Alien. Jaha. Ja. Är det de som är ute och åker på den där korven i rymden? Ja. För den där utomjordingarna vill tydligen, enligt brittisk media då, vill tydligen kontakta oss. Men de säger nej, inte så länge Putin krigar med... Vad tror de? Om någon mot förmodan läser det här, tror de att folk är så dumma så de köper det där? Jag vet inte. En god tid. Inte så länge Putin ställer till problem. Nej, och ryska ambassaden i Sverige är lite irriterade på Dagens Nyheter. För nu har de kört det här igen. Om att Putin stjäl ukrainska barn. Ja, just det. De ger sig inte. Och ryska ambassaden, de säger så här: det känsliga ämnet barn fortsätter användas av Kiev-regimen och den västerländska, inklusive svenska, medbrottslingar i försök att förtala Ryssland. Denna förfalskning håller inte för faktakontroll. Nej, men Dagens Nyheter kunde väl skriva om att statsministern är anmäld för barnhandel. Det kunde de skriva om. Men det har vi inte läst om. Nej, det har vi inte läst om. Jag har inte läst Dagens Nyheter mer än det här. Ja, men jag letar rubriker. Och det finns alltså ETC, tror jag var den enda som hade. Och det är ju inte vanlig gammal media. Nej. Så de har lite jobb att lära sig att göra. Ja. Privat ADHD-utredning i Stockholm. Ja, och så kan du få den online också. Jaha, och medicinering och korta väntetider. Jajamensan. Kunde det vara bättre? Nej, det var Svea KBT där. Och även Nova. Där kan du få gratis bedömningssamtal och sen kan du få mediciner. Men ska vi ringa? Va? Ja, men liksom, okay, när det står gratis, bägge de här var gratis. Ja, vad är det de tjänar pengar på då? Medicineringen förstås. Ja, självklart. Självklart. Nej, jag tycker det är bedrövligt. Jag ska ja. Färdigt inom 30 dagar. Sen säger psykologen Stefan Björk: 17% av alla pojkar i Stockholms stads skolor har diagnosen ADHD. Är det rimligt? Nej, det är det inte. Med en så stor andel diagnoser... Vad står det? Med en så stor andel diagnostiserar vi inte längre avvikelser utan normal variation. Ja, men ta bort allt socker. Du kan ju fan inte köpa mörk choklad som är bitter längre. Det är sött allting. Ja, jag tror att ADHD och socker går hand i hand. Till stor del. Läs vad det står längst ner där. Kan inte yttra mig angående Stockholm, men där jag bor så strävar många efter att få en ADHD-diagnos för att få ut metylfenidat som de sen säljer vidare och eller använder som partydrog eller prestationshöjare inför tentor och tävlingar. Kom upp i högkostnadsskyddet och sälj. Och så räcker det att slå ett samtal så får man det utskrivet. Ja, det är ju görbra. Ja. There's an entire emerging body of science that links microbiome to mental health, what they call the gut-brain connection. There's these extraordinary studies that have been done in prisons and juvenile detention facilities where they change the foods, and the results are extraordinary. In one juvenile detention facility, and this is pretty typical, the suicide rates went down by 100%. The use of restraints went down by 75%. When they just changed the food? When they just changed the diet. There's a professor at Harvard who is curing schizophrenia with dietary changes. And violence went down in prisons by 47%. So one of the things that we're urging governors to do is to look at these areas and to do what they can to start changing the diets in the schools, getting the food dyes out that we know affect behavior. So, there's opportunities now for all of us to live up to our obligation to our children and really give them a chance in life and change not only their physical health but also their mental health. Agnes 23 har varit på Parkfestivalen. Jaha. Ja, hon är jättebesviken. Hon blev faktiskt chockad. Ja. Det var mest bara män som uppträdde på scenen. Så man får väl ta sig till och kvotera in innan man har en festival i fortsättningen. Sen om det finns mer män som artister, det har ingen betydelse.
Du får väl ställa upp Ja, men då, har Agnes. man inga annat att hetsa upp sig över? Har man inte ett väldigt lyckligt liv då? Jag tycker att de kan åka och titta på nya uppsättningen av Jesus Christ Superstar i varje fall. Och då säger jag bara Jesus. Ja, det kan man lugnt säga. För där har vi Jesus i den uppsättningen. Gode tid. Jag säger ingen mer kommentar om det. Jo, många. Alltså de händerna, det är en IT de har ställt upp på scen. Ja, det kan man undra. Är det en kille eller en tjej? Det är en tjej, ska vara en tjej. Och nu för tiden får man ju säga från födseln. Ja, det vet man inte. Nej. Ja, gode tid. Där är det värre med kastellet. Ja, det är värre. Ja. Frågan är ju om Sverige är under belägring nu. För nu har de inte hissat flaggan igår igen. Aj. Martin Stens gjorde en liten film och han ringde runt. Och jag tycker ni ska lyssna på Martin. Han får inga svar. Det är klart, han får väl aldrig några svar. Nej, men hur svårt kan det vara att svara på det här? I alla fall så är det någon som heter Kajsa Danielsson som säger att hon är trött på att bli gaslightad. Så det här med att folk skriver att det är andra gången det händer. Nej, det är tredje gången under 2000-talet. En gång 2000, vad var det? 3 tror jag. Ja, det spelar ingen roll. Nej, 8 var det. Då var det fel på linorna. Och sen 21 då när Kersars låg ute i vatteningången till Stockholm där. Då var det låskrångel. Tror vad det är nu då? Jag vet inte. Spelar roll. Nej. Vi har varit under belägring länge tror jag. Sen är det en tjej som heter Jenny Rongeby. Jag tror hon har jobbat som någon form av åklagare inom polisen eller brottsutredare. Hon är insatt i det här med kriminalitet och juridik i vilket fall. Hon har gjort en polisanmälan mot Sveriges sittande statsminister Kristersson, barnhandlaren ni vet. Han satt ju för Adoptionscentrum, jag tror det var 2003-2005 eller något i den branschen. Och de hann med ganska mycket den där perioden. Han är misstänkt då, eller hon anmäler honom och diverse andra för människohandel, grov urkundsförfalskning, tjänstefel, trolöshet mot huvudman, mutbrott. Och sen så har hon ju skrivit 1600 sidor då som hon har lämnat in. Och här ser ni, jag googlade, det här var allt som jag fick om statsministern polisanmäld. Ja, sen så gjorde ju ETC då en artikel. Och den är säkert jättebra, men jag har inte ETC så jag kan inte läsa den. Men de har skrivit om det här i alla fall. Och det är lite intressant. 4 augusti så har det kommit polisbeslut. Ingen förundersökning inleds med anledning av min anmälan i adoptionsskandalen. Hon har alltså bifogat 1600 sidor med fakta. Samma dag hon har skickat in det har hon fått avslag. De är snabba. Helvete vilka läskunniga, duktiga poliser vi har. Det är ju helt otroligt. Nej, man blir förtvivlad. Men du vet, det kanske är så att de har använt ChatGPT. Och som man kanske sammanfattar där och kommer fram till att det var ingenting att ha. Så kan det ju vara. För våra statsminister, Ja. han är faktiskt ber AI om råd i jobbet rätt så ofta. Ja, och det är ju sånt som är top secret, så det vet väl ingen om. Nej. Det är väl bara rykten. Och det förklarar en hel del. So I asked ChatGPT, I said, okay, climate change is a fact. CO2 levels are higher than they have been in recent years. Where is the CO2 coming from? ChatGPT came back to me and said the humans are 100% responsible for the increase in CO2 levels in the atmosphere. All right? That is the narrative that has been driven through and any other alternative ideas on most YouTube videos, and they're not even allowed. The UN panel on climate change. This is the narrative they're driving. However, now I went back. I said, ChatGPT, can you tell me then why does NASA tell us that over 90% of the CO2 is coming from the oceans as the oceans warm from underneath? Den här regeringens allra viktigaste uppgift är alla svenskars trygghet och säkerhet. Nu glömde jag prata nedlåtande som om jag pratat till barn. Därför genomför vi en historisk satsning för att stärka HBTQI-personers frihet och rättigheter, skriver 4 statsråd, däribland Ulf Kristersson. Ja.
Sara hade en liten fundering. Hon undrar när de ska komma med en sån här jättesatsning på våra barn. Han sätter väl satsen i. Eller jag menar, det vet man inte. Det vet man inte. Men jag tycker det är rätt bra. Han har fått 8 hjärtan på sin. Eller Expressen är det ju då. Medan Maria Falk som skriver, och vilka rättigheter saknar de i Sverige? Hon har fått 330. Jajamensan. Men det gör mig lite glad, för det speglar nog trots allt lite grann. Ja. Ja du, Kristersson har skickat meddelande till Zelensky. De måste legalisera same-sex marriages. Samkönade äktenskap. Ja. Om de vill bli med i EU. Kan han ställa krav på vad... Nej, men, bestämmer han det? Jag vet inte. Det tycker jag också det låter lite konstigt, måste jag säga. Och då kan man ju undra varför han spärrar av runt sin bostad. Av just den anledningen. Nej, det har varit så mycket demonstrationer där utanför. Jaså? Ja, de var bara där och viftade. Det ser inte ut, det var jättemycket folk, men de är bara från någon som har en Palestina-flagga där som viftar med den. Och han fick väl sin nattsömn störd, kan jag tänka mig. Nej, men oj, han kanske skulle överväga att flytta. Ja. Men först vill han öppna gränserna. Ja, när han var MUF-ordförande så ville han se till att få öppna gränser. Varför heter de inte MUP? Det hade varit mycket roligare. Visst är det fantastiskt. Nej, för nu ska de ju tvångsblanda. Ja. Ja, men han såg ju... I Djursholm. Ja, det ska göra ont nu. Ja. Han hade ju ett stort hus. Ja. Han kan ju få in dem hemma hos sig då. Ja, men en hel del får plats. Ja, många. Ja. Gud vad bra. Ja. Och då går han ju före med ett gott exempel. Ja. Han kommer att jubla när han får höra det förslaget. Ja, det tycker jag är lite kul där att de ska skicka tvångsbrand i de rika områdena. Det kanske är så att de inte hade väntat sig det riktigt. Nej, ja, det var så. Det kan det vara så. Och jag kan tänka mig att där gallskriker väl folk på ett helt annat sätt. Ja. Men nu tänker de, för de ska ju bygga en massa för att kunna tvångsblanda. Men så finns det en forskare som har kommit fram till att det finns faktiskt jättemycket fördelar med lågt barnafödande. Ja, visst, det blir ju fler bostäder lediga. Ja, men då behöver de inte bygga. Fast jag tycker han tänker helt fel. Ja, jag tror väl kanske, alltså det ska ganska många barn till i en familj för att man ska öka befolkningen. Ja. Så redan där har de ju för fan kört i dike. Ja, men samtidigt som man börjar bygga så men det skapar ju arbetstillfällen och alltihopa. Det är ju faktiskt positivt med byggande. Ja, och på det sätt de bygger idag så får de ju bygga nytt ganska snart igen. Ja. Så, ja. Ja, nu ser jag. Ja. Men det är helt lagligt att ha ett inom landet då? Ja, tydligen. Men gode tid. Olagligt att föra ut stöldgods ur landet. Jag trodde inte man fick hålla på med stöldgods. Nej, det trodde inte jag heller. Moderaterna går från klarhet till klarhet. Hur har det med de öppna gränserna att göra, Ruffe Puffe? Ja, jag vet inte. Apropå stöldgods. På grund av stölder på senaste så kommer artiklar som högrev i bit, oxfilé i bit, entrecote i bit och högrev i bit förvaras bak på vårt lager. Fråga personalen om de vill köpa några av dessa artiklar. Ja. Det var från Kvantum. Fast jag måste säga att jag tycker det är rätt så bra. För har man högrev i varulagret så är det en bra affär. Jag har försökt att leta efter högrev. Det är jättegott att göra grytor och så på. Men det finns inte i Karlskoga. Nej. Det heter annat konstigt istället. Det är säkert samma sak. Ja, men... säkert. Jaha. Ja. Hur kommer det sig? Ja, det kan man undra. Ja, en väldigt uppnosig läkare här också. Han trotsar Kristersson. Ja, vem gör inte? Eller jag menar, gör han? Ja, han vägrar byta kön på unga. Får man göra så? Ja, det vet jag inte. Han blir nog säkert då med läkarlicensen eller något sånt där. Han vill inte vara med. Kristoffer Wennerström heter han. Ja. En av dem vi kan lägga på minnet som en bra läkare då. Ja. Har man sett Big Bang Theory så får man en väldigt fin bild till den här rubriken. Provade sin nya onanimaskin, då började det lukta bränt. I Big Bang fastnade han i den och den släppte inte taget.
Glädje vart kortvarig. Och det roliga är att det står annons under. Jag tror inte, alltså ärligt talat så tror jag inte det hör ihop med det. Men jag tyckte det var en kul kombination måste jag säga. Den var inte säljande den annonsen i så fall. Ja, men en som inte behöver någon onanimaskin, det är tydligen Jennifer Lopez, för hon har minsann uppfunnit en ny typ av sex. Jaha. Ja. Man ska fucka lady in the ass. I bonushålet? Nej, inte bonushålet utan det andra. Ja. Något. Men vad är det här? Kan man ens göra artiklar om det? Och hur kan de på flera olika. Att hon har uppfunnit det? Nej, det var ingen sanning. Nej. Ja. New discovery. Den nya ena dumma för henne. Ja, det är de lite förbannade då på våran ÖB. För han vill inte vara med i Pride-tåget. Nej, vem skulle med friskt hjärna vilja gå med i det? Det finns en person som heter Patrik Gabrielsson. Han skriver en del på X. Jag var inte bara tvungen att ta med det. Han tycker att det är helt oacceptabelt. Kan spontant tycka att statsministern borde ingripa. När man läser det. När man läser så tror man att det är ett skämt. Att han är ironisk. Men jag lovar, har du läst några av hans inlägg som konstaterar att han är inte ens ironisk. Nej. Men det löjliga är ju faktiskt att inte Kristersson var heller med. Ja, han har väl fullt upp att göra i rummen till de nyankomna. Ja. Mm. Det var bara Liberalernas Simona Mohamsson som var partiledarna från regeringen som var med. Ja, inte ens Magda. Ja, men hon sitter inte i regeringen. Nej, det gör hon var inte. Med, men hon sitter inte i regeringen. Men hon har flagga. Ja, hon har flagga. Fint. Hon är randig både här och där. Ja. Ja, det tycker jag var lite roligt. Det är en person som har fått cykeln stulen. Mm. Och så upptäckte han att den låg på Blocket och såldes. Då polisanmälde han det där. Och då fick han som svar av polisen att han skulle åka dit och hämta den själv. Det får man inte göra. Nej, det får man inte göra. Och det som det står i den lilla rutan där. Ja. De borde ha koll på grundläggande juridik och veta att man har inte rätt att ta tillbaka stulen egendom. Undantaget är om du gör det på färsk gärning. Lite mindre pride och lite mer juridik skulle nog vara nyttigt för polisen. Vi hade ju en goding här i stan. En sån här fet och dryg, lite Nivea typ. Jag vet inte hur många han mördade, men minst en snubblan med kniven 17 gånger i. Så han satt ju inne för det mordet. Sen vet jag fler mord han antagligen gjorde. En äckelpotta. Han hade snott en cykel, står nere på stan och cykelns ägare kommer förbi och blir lite sådär. Man vågar inte ta honom med hårda ord, den här grabben. Eller han är död idag. Men alltså, du, det där är min cykel. Ja, jag vet, så jag var precis på väg till dig med den. Och så fick han sin cykel tillbaka. Åh, fy fan. Nej, lagen är inte till för folk som oss. Polisens viktigaste uppdrag, det är det här med Pride, förstår du? Jag ser ju det mer kanske som en vanlig personlig rättighet i Sverige att få välja själv. Ingenting som på något vis ska hålla på och tramsas med som de gör. Men det kom vi in på det här som vi pratade om som var i början på filmen och som avsnittet heter. Anarkotyranni. Ja. Alltså de koncentrerar sig alltså på den biten. För att de kan inte ta tag i de stora frågorna. Nej, för där är de så styrda också. Nej, alltså det är helt sjukt. Ja. Polisen brast kunde ha räddat flera mördade kvinnor. Flera av de kvinnor som mördades av en närstående man under de senaste åren hade varit i liv idag om det inte vore för flera brister inom polismyndigheten. Det slår polisen själva fast i en färsk rapport som P3 Krim exklusivt tagit del av. I 3 av de 17 granskade fallen har polisen inte upprättat en anmälan om våld trots att de fått kännedom om det. Det är ett typexempel. Det kan de inte göra som de kanske verkligen borde göra. För de har fullt upp med Pride och att gräva upp Ebba ur diket.
Och att avlyssningen är total. Jag fick en liten blombukett häromdagen. Står ute på min gräsmatta. Ingen telefon i fickan, ingenting. Åh, vad fina rosor. Vad är det här för någonting? Ja, det är Lady Fairy. Det heter, eller The Fairy. Det heter busken. Den är jättefin. Små rosa rosor. Och när jag går in och googlar för att se om jag kan köpa en sån rosbuske. Jag bara öppnar webbläsaren och så ska jag skriva The Fairy. Funderar hur stavar man till Fairy. Så kommer det upp som ett alternativ. Vi är avlyssnade. Ja. Är det okej, Jeppe? Helt okej. Jag är grundad. Det är djupt alltså. Det är en meter var. Gör henne inte illa. Men vi ska, just nu ska vi inte, det är därför vi jobbar med att få den där. Det är bra. Det är jävla onödigt när det ringer in dem igen. Återställ vårt marker, aldrig ger vi upp. Återställ vårt marker, aldrig ger vi upp. Vi blir ett träd med djupa rötter. Aldrig ger vi upp. Alltså det är som plockat ur vilken Lasse Åberg-film som helst. Va? Men inte ens en mamma kan ju vara stolt över dem där. Nej, inte ens det. Om man är rebellmamma säger man då det. Ja, kanske. Men då sitter man still och skriker tyst. Ja. 25 poliser har anmält förolämpningar. Jaha. Har det hjälpt då? Vet inte vad jag skulle vilja veta vad de blev utsatta för, vad de blev kallade. Ja, vad handlar det om tro? Ja, det kan man undra. Får ta reda på det någon gång över tid. Har de kallats för ett tredje juridiskt kön så är det politiskt korrekt. Ja, så Centerpartiet tycker att vi ska ha. Ja. Ett tredje? Ja. Hur ska det vara då? Ja, jag vet inte hur det ska vara. Vad har de tänkt sig? Jag vet inte riktigt vad de har tänkt sig. Jag tror inte de vet själva. Jag tror ingen med normal begåvning är så dum i huvudet så de går ut och sätter ansikte på en sån där text. Så jag tror de är tvingade. Ja, man kan ju hoppas. Vad har hon gjort för att bli tvingad att stå där på bild? Hattifnatt. Hej, jag heter Henrik Julin och jag söker ditt förtroende till att bli en av Centerpartiets kandidater till regionfullmäktige. Och med mig som kandidat, då får du någon som syns och får jobbet gjort. Och siffrorna från EU-valet, de talar sitt tydliga språk. Jag kampanjade i 16 kommuner, delade ut ungefär 26 000 flygblad. Och la ungefär 800 timmar ideellt arbete på valkampanjen. Jag har 3 politiska prioriteringar. För det första, pålitlig kollektivtrafik. Det måste vara enkelt att resa med buss eller tåg. Därför måste vi nu satsa på pendeltågen och övrig kollektivtrafik så de blir trygga, tillgängliga och punktliga. För det andra, vi måste sätta fart på klimatomställningen. Det betyder mer fossilfria drivmedel, cirkulär ekonomi i våra upphandlingar och att vi ska bevara våra naturreservat runt om i länet som både bidrar till svalka och rekreation i hela regionen. Och för det tredje, jämlikhet. HBTQI-personers rättigheter måste stärkas och sjukvården måste fungera för alla även om du har en funktionsnedsättning eller inte. Med hjärta, energi och fakta så vill jag göra regionen både grönare, friare och mer inkluderande. Rösta på mig i medlemsröstningen. Och då undrar jag, var det där det tredje könet? Ja, troligen. Jag undrar, vad har den gjort för någonting för att tvingat att stå där i grön klänning? Ja, det finns en ännu värre film där han byter klänningar för jag vet inte vilken han vill ha på valnatten. Men ni ska slippa se den. Ja, men liksom, det spelar ingen roll hur bra partiprogram du har. Ingen kan ta dig på allvar. Nej, självklart inte. Har du sådana problem med dig själv, då måste du ju starta det. Ja. Ja, sen finns det i varje fall en Pride-kritiker som lämnar KD.
Efter att ha kallat Pride-paraden för förvirringståg så lämnar han nu KD. Han vill inte vara med längre. Nej, han. Det är inte hon då. Vadå hon? Jag ser bara en stor kvinna på bilden. Ja, men det är ju... Är hon Pride? Nej, ja, hon är Pride. Ja, det är ju okej. Ebba Busch. Nej, jag ser inte ut. Du har en stor bild, det har inte jag. Har en liten bild. Ebba Är hon Busch. Pride? Ja, hon är jättepride. Ja, vad bra. Ja, men han står till höger där och har en tröja på sig och säger att Gud skapade Adam och Eva, inte Adam och Steve. Och hur vet han? Jag vet om det. Men han tycker inte om det där. För han lämnar KD för de tycker de har blivit för pridiga. Nu ska vi lyssna på en miljöpartist. Sån där språkröd. Vad han har att säga. Borde obligatorisk genuspedagogik införas på kommunens förskolor? Det tycker jag, ja. Ska svensk undervisning vara obligatorisk för nyanlända för att få bidrag? Det tycker jag inte. Man ska erbjuda dem undervisningen så att de kan gå den. Men att tvinga folk till vissa saker tycker jag kan vara problem. Ja du, det gäller att hinna med Pride-tåget. Om man vill det. Ja. Om det har avgång nu. Ja. Hoppas att det löser ut någonting någonstans. Nej, men jag blir så arg. Ska de tvinga på barna genuspedagogik? Ja. Barna som helt försvarslöst går på dagis. Ja. Men om du kommer hit och ska ha våra bidrag och du ska ut i våra arbetsliv och då ska du inte behöva lära dig svenska. Nej, det ska inte vara något tvång, vet du. Ja. Det här kan väl inte vara populärt i varje fall. Nej, det är det inte. Att X är den största nyhetssajten i Sverige nu för tiden. Fast jag tror. Men man ser också, gud vad mycket konstiga inlägg det finns. Och jag vet inte vad som är troll, vad som är bottar och vad som är äkta idioter. Men inte. Många är de. Ja, absolut. Ja. Och England har online age-kontroller. Då kommer det till hela EU. Och jag fick det häromdagen. Av någon outgrundlig anledning när jag försökte översätta ett inlägg om Nikola Tesla. Då dök det upp, för jag kunde inte översätta det. Utan då dök det upp att de skulle vilja veta hur gammal jag var. Vad i helvete spelar det för roll? Jag inte vet jag. Men det dök upp. Jag kunde inte översätta det. Nej. Ja. I östra Kanada så vill man kanske gå i skogen. Det får man inte. Det får man inte. Nej, du får inte gå i skogen. Du får inte ens gå i skogen om du har egen mark. Om du har egen skog, du får inte ens gå där då. Skulle vilja veta hur de liksom kontrollerar om jag går i min skog. Då måste det vara någon där som går där och kontrollerar det. Får de det? Nej, kan de inte. Moment 22. Nej, det är helt sjukt. Ja, det är helt sjukt. Det är mycket som är sjukt. En liten... vad heter det? En autonom region, minsann. Region. Den som är ledaren där, politiska ledaren där, henne de stoppade in i fängelse. Då var hon nog bra. Förmodligen så var hon det. Ja. Thank you very much for receiving me. And first of all, to those who scream and yell here so loud, they can be happy that they are in a free country like Finland, where the free speech is a right, where they have not any restrictions. If they would be in Moscow, they would be in jail in 2 minutes. Thank God we have a democracy. Thank God we have free speech. Ja du Ursula. Ursula. Till skillnad från Ryssland får man säga vad man vill i Finland. Han åkte ut lika fort som om han hade varit i Ryssland. Skulle man gott kunna säga. Ja. Men du får inte titta på inlägg från RT inte. Och i varje fall inte om man är i UK. England. Nej, där har de tagit bort det. Det är inte legalt. Vi var tvungna att testa och vi kan fortfarande komma ut och se på RT. Ja, men det här var väl från social media post antar jag. Någonstans. Ja, herregud. Ja, men hon är ju superbundis då med Zelensky förstås. Ursula. Ja. Här har vi en kvinna som heter Diana. Hon utsågs till årets journalist i Ukraina. Och har jättemycket följare och hon är jätteinflytelserik. Eller? Nej, hon var. Hon var. Så Zelensky såg till att hon försvann.
Ja, YouTube såg till att hon försvann. Sen om han hade med att göra det är ju säkert så. Men YouTube står för en hel del slakt. Men de i England, vet du, nu har de nästan gått i överdrift, skulle man kunna säga. Nu ska vi fängsla folk i US om de säger någonting dumt. Ja. Det vill bara bygga ett tak, tänker jag. Så det är klart. Nej, det var nog inte så populärt. Stora protester i England i varje fall mot invandring blossar upp. Och det är då de högerextrema grupperna som gör det. Förstår du? Ja, jag är så fascinerad att det fortfarande finns höger-vänster, att folk går på den. Väldigt mycket högerextrema är det i varje fall. Ja, det är väl du och jag då? Ja, i England är det jättemånga. Det är med. Kan jag förstå. Ja, hela gatan full så att säga. Rätt många är det där. Ja, det var en jättedemonstration, men jag tror inte de har skrivit så mycket om det i svensk media. Mer än att de var högerextrema förstås. Ja, det kanske står några gånger. Nej. Jag tycker nämligen inte om det här. Det kommer busslaster med migranter som skeppas av på natten och stoppas in på lyxhotell. Va? Ja. Nej, så skulle de väl inte göra. Ja. Alla stridande män i militäråldern ser ut som om de bär ett kuvert och sen som ser ut som om de skulle ha uniform på sig. Men vad kan det vara? Ja, det kan man undra. Men visst, Fagerlund har vi läst och hört det här i många år. Men det är tydligen... Landet borde vara fullt för det här laget. Ja, det är nog rätt fullt. Ja, den här är lite skoj. Ja. Det är engelskan och deras ord. Så nu kommer säkert någon ordpolis och styr oss igen. Men alla sådana, de tar vi bara bort. Någon form av, de är inkallade för att förhöras. Och det gäller Epstein och deras koppling med honom. Och då är det former Secretary of State Hillary Clinton. Hon och gubben och en General Merrick Garland känner vi igen. Ja. Och en FBI ex-director James Comey. Alla de ska in i oktober och förhöras. Och sen är det någon i augusti. Bill Barr. Det är ju intressant. Det var hans pappa som... Det var Bill Barrs pappa som anställde Epstein på den där skolan. Han jobbade som lärare. Behöver de fråga honom om något koppling då? Och sen någon General Jeff Sessions och någon Robert Mueller. Nej, han kommer först i september han. Och sen Loretta Lynch också i september. Och en Eric Holder i september. Och då tänker jag, i oktober där med Clinton och hans fru. Kommer du ihåg Cliff Highs Emotional Tension Throughout 2025? Ja. I oktober kommer den att ligga på topp. Kan det vara det här som kommer att öppna några portar? Kanske. Man kan ju ändå hoppas. Jag tror väl inte att det kommer ut något mer än ett big fett jasso. Ja, men man kan väl hoppas ändå. Ja, att de skrev faktiskt lite om det i svensk media om att Clinton skulle kalla det till förhör om Epstein. Det är ju fantastiskt. Det är helt underbart. Ja. De är väl tvungna, de kan väl inte tiga ihjäl allt. Nej, men de skrev ingenting om att han flög iväg till Epstein Island med 2 unga fläckar. Och att han gjorde det i typ 28 omgångar. Ja. Nej, det framgick väl inte, va? Nej. Vi ska se hur han har det hemma hos sig, eller hur han hade det hemma hos sig, han Epstein. Epstein, ja. This artwork that was found in Jeffrey Epstein's house is incredibly disturbing. So this was actually in Epstein's mansion in New York City, and as you can see, this is a sculpture of a bronze bride hanging by a rope. All this is coming from the New York Times, and immediately when I viewed this sculpture, I was just overcome with a sense of dread. Clearly you can see that she does not look happy, and she almost looks like she's trying to escape something. Also inside of the mansion, Epstein had photos of he and Ghislaine with Pope John Paul II, Mick Jagger, Elon Musk, Fidel Castro, Richard Branson from Virgin Airlines, President Bill Clinton, which, let me just tell you, this picture is so eerie. And even a signed dollar bill gifted to Epstein by Bill Gates. Now, there were also photos of Epstein with Saudi officials like Mohammed bin Salman,
And in The Office, Epstein had a green first edition of Lolita, the 1955 novel, in which an intellectual develops a sexual obsession with a 12-year-old girl and repeatedly rapes her. Epstein also had a stuffed tiger. And in the upstairs bedrooms and bathrooms and areas like that, as you can see here, there were security surveillance cameras in the bedroom and in another room, which obviously provides evidence for the blackmail thing. I mean, you can clearly see these cameras mounted in rooms that in a normal house would not be there. Fast födelsedagsbrev som han hade fått också, Epstein. Vad gulligt. Ja, det är jätterart. Woody Allen hade skrivit att det påminner om Draculas slott. Kul! Vilken komplimang. Ja, kvinnliga vampyrer som betjänade. Ja, men ja, fint. Ja, och han Barak som var premiärminister i Israel, han kallar Epstein för en människosamlare, och det tycker jag är lite otäckt, för jag lov att säga. Ja, lite var väl fel ord, va? Ja, du. Ja, hon vill väl bli frikänd nu. Ghislaine. Ja, hon har ju flyttat till ett lågsäkerhetsfängelse. Och då kan man ju undra också... Varför det? Ja, hur länge till lever kommer hon att leva, kan man undra. Ja, eller... jag tror ju inte att alltihopa det här är som det presenteras. Nej, men det är vad som står. Det är vad som står. Det får vi ju skratta lite åt. Ja. Och sen så skriver de om Obama. Det står att immunitetsbeslutet kan skydda Obama på de ursprungliga anklagelserna. Men han kallas inför en åtalsjury och han kan inte ta emot femte tillägget eftersom han har immunitet. Om han ljuger som privatperson om vad han gjorde som president kommer han inte längre att ha den immuniteten. Det är den fällan Obama sitter i. Och då måste jag få fråga, var han ens president? Bra fråga. Det vet vi ju inte. Nej, det vet vi inte heller. Eller var han en giltig president, om man säger så? Ja, precis. Det är det jag menar. Ja. Det är det jag menar. För jag menar, vi vet ju inte om han ens är ordentlig amerikan. För det måste det ju vara för att få bli president. Ja, nej. Det är så mycket lurt kring den där. Och så säger de det att Pam Bondi får skynda sig om man ska åtala honom. För att han håller på att sälja av sina tillgångar. Ja, och jag hörde ju vem man hade sålt till. Och vem fan var det? Det var ju någon vanlig typ tjänsteman. Okay. 37 miljoner dollar. Så, ja, man kan undra. Ja, vi känner det igen. Han pratar om det här med att sjukhusen gör organstölder på patienter som fortfarande visar livstecken. Ja, det är ju så vidrigt. Ja. Det är så jävla vidrigt. Ja. Redacted gjorde ett bra inslag om det här för några veckor sedan. Nej, det är hemskt. Det kan man ju också göra som de skriver i New York Times då. Att det är ont om organ som är donerade, så att de måste faktiskt göra så att de ska ändra definitionerna av död. Det är som jag har sagt de senaste åren. Jag ska prata med våran veterinär så jag får en hästspruta jag kan ta när jag känner att nu börjar det bli kört. Ja. Sen så har vi faktiskt någonting som är lite fantastiskt. Det här pekar för mig att vi är åt rätt håll. FDA har alltså godkänt och gett någon sån här officiell clearance för biofeedback-utrustning. Den här biofeedback-utrustningen har varit smutskastad. Inte bara den här, all sån har varit smutskastad och förlöjligad och man tror inte på det. Läkarna, om man skulle prata med en läkare, då skrattar de och slår sig för knäna. De vet vad det är. Nej, men de vet att det inte är bra, det vet de. Och min Ed, han är okej nu enligt FDA. Visserligen ett FDA som sa okej till covid-vaccin också. Men jag vet att det här är bra. Så biofeedback is the shit. Jag tror det här är så nära jag kommer att komma en medbed i min livstid. Och den fungerar. Det är ju så fantastiskt. Så bra nyheter kommer det faktiskt. Ja, också lite bra nyheter. Han är väldigt kritisk till den här mRNA-tekniken, Robert Kennedy. Det är fler risker än fördelar. Ja. Det vet vi. Och han har alltså avbrutit massa kontrakt. 500 miljoner dollar värt. Japp.
Catching! Ja, verkligen. Tror du läkemedelsindustrin är glada? Nej, det tror jag inte. Tror du deras ombudsmän är glada? Nej. Vaccinstöd på 500 miljoner dras in i USA. Farligt! Ja. Så säger Omni. Axel Berglund som är jurist har hållit på väldigt mycket och tittat på det med vaccin. Han säger också att det är farligt. Ja, fast för farmaindustrin. Jag tror mer på honom. Ja, jag med. Och Expressen de säger att de har pratat med en immunolog som säger att det här är en dålig dag för vetenskapen. Ja. Men han pratar om den vetenskapen som de betalar då, läkemedelsföretagarna. Så jag tror att bättre än så här är svårt att få. Det är helt underbart. Och om vi tittar på hur mycket influensa var det där mellan 2020 och 2022? Den var utrotad. Men det är ju faktiskt jättebra. Ja, men alla dog i covid istället. Ja. Lögn, dikt och förbannad lögn. Ja. Och så hade vi han Axel Berglund här igen. I september 2021 blev regeringen i ett remissvar informerade om att massvaccinering av stora delar av befolkningen mot covid-19 riskerade att förlänga pandemin och minska motståndskraften mot nya varianter. Men man införde i alla fall vaccinationsbevis varpå smittalen exploderade. Så är det. Men så det finns bot för allt. Ja, Bill Gates han ger sig inte. Nu skapar de ett inandningsbart covid-19-vaccin. Nu ska det börja testas på människor. Och det är Bill och Melinda Gates Foundation som finansierar det här. Förstås. Tänk att man alltid spyr lite när man hör det där namnet. Ja. Well, the Gates Foundation has partnered with DFID on a great number of things, and among those are work we do together on livestock, helping animals survive either by having vaccines or better genetics, helping them be more productive. It's making a big difference. I was down in Ethiopia seeing how chickens are out there laying more eggs, getting more nutrition, and even some small savings into the household. So Edinburgh happens to be where a lot of the world's best work on this is done, and that's why DFID and the Gates Foundation are funding scientists here. Men du, hur i helvete har djuren överlevt i alla tusentals år? Utan Bill Gates. Det är ju inte ens möjligt. Nej, det är det inte. Han är ju Guds gåva till mänskligheten. Och djurriket också. Ja. Och jag tänker så här. Tänk om det är sant att de hängde han i den där byn på 90-talet. Var det Afrika eller Sydamerika? Afrika någonstans var det väl. Ja. Är det någon som har gjort en uträkning om det här med Bouvert? Och mycket växthusgaser som släpps ut och bla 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 och så vidare och så vidare. Jag tänker inte läsa upp det, men ni får gärna läsa den själva. Det är så mikroskopiskt små skillnader. Även om alla kossor i Sverige skulle käka Bouvert. Så det gör en minskning med 0,0000000044 ppm. Ja. Det är inte mycket. Nej. Nej, de är inte kloka. Nej. Men han har ju åsikter, den gode Bill Gates, för att säga. Tack vare framstegen inom AI kommer människor inte längre att behövas. Kommer vi att behöva människor? Nej, inte för det mesta. Och sen nästa raden är helt fantastisk. Han säger, vi bestämmer. Då undrar man, vem är vi? Ja, vem är vi, ja. Är det du och jag? Nej, jag tror han Troligen inte. Troligen aldrig på tid. Nej, jag menar... Oj. Och nu till någonting helt annat. Ja, verkligen. Alltså, jag gick på högstadiet och hade en lärare vars ex hade varit på Kontiki. En norrman. Jo, men Tor Heyerdahl, det var väl han det? Ja, det var det. De skriver här om att när de första conquistadorerna kom då till Sydamerika, då fanns det en folkgrupp av långa, ljushyade, rödhåriga. Är alla svenskar rödhåriga? Jag känner ju mer engelsmän, ja. Ja. Så byggde saker och så flydde de västerut. Jaha. Intressant. Vi kan kolla på en liten film där från Syd. En liten film? Ja, vi tittar på en liten film. America chasing a wild claim that Vikings once made it into the deep jungles of Paraguay. There's a book called Vikings in Paraguay that shows hundreds of supposed runic and Phoenician-style petroglyphs. That was enough to get me hiking into the remote borderlands near Brazil with no trails, just raw jungle.
The locals told me that the main site was off limits due to a Marxist guerrilla group that forbids outsiders, but I found one carving, and it looked very runic. I asked them over and over again, is this new? They said, no, this has always been here. I'm making no claims. I just thought that the world might want to know that we have basically old world script out in the middle of Paraguay near the Brazilian border. I don't necessarily know what to think of it. My job is to document it. Maybe we can get some archaeologists out here to take a professional look. After some help online, I believe it reads Sigthor Munk. That last word, Munk, remember that. Why? Because in that book, Vikings in Paraguay, one of the leading runologists was named Professor Munk. Very suspicious. Was this a coincidence, or is this a 20th century hoax by Mr. Munk? The lichen doesn't overwhelm the grooves. Someone could have cleaned it out, I guess, but still, that's very suspicious. But despite that, what about the hundreds of other inscriptions that no one can get to? Here are some sketches and photos from the area. If you have more, please send them to me. Ja, man vet inte vad man ska tro. Nej, men de var på Grönland också, vikingarna. Jajamän, då odlar de korn. Jajamensan. Ja, under den medeltida värmeperioden 800 till 1250 koloniserade vikingarna Grönland, som då också var grön med odlingsbar jord, och Vinland i östra Kanada. Och i norra England kunde man göra vin av egna druvor. Det var betydligt varmare än nu under århundradena runt 1100-talet. Dessa århundraden har sedan länge klimatologiskt karaktäriserats som den medeltida värmeperioden. Analyser av sediment från grönländska vikar visar att temperaturen sjönk drastiskt omkring år 1250. Vikarna, jag läste nästan vikingarna. Vikarna frös till och vikingarna lämnar Grönland och lilla istiden tar vid. Sedd ur ett 1000-årigt perspektiv ter sig 1900-talets globala uppvärmning inte speciellt unik eller anmärkningsvärd. Har vi hört det förut? Ja. Tror du att de hade problem med plast? Nej, jag tror inte det. Nej, de ska ha nu jättekrismöte, vet du, på FN-möte. För det finns så mycket plast. Det hjälpte alltså inte att sätta fast korkarna. Nej. Vilken jätteinsats som inte ledde till någonting. Jag måste bara fråga, vad är det för material i solcellspaneler? Det är väl lite allt, jag vet faktiskt inte riktigt. Mer än litium. Ja, i batterierna, ja, men jag tänker själva grejerna. Det är ju plast. Ja. Och om man tittar på propellrarna på vindkraftverken. Ja, de här förnybara energikällorna, kom och ta dem, de är gratis. Ja, de är oförnybara. Ja, som de ska gräva ner där. Nej, det är bedrövligt. Det är riktigt bedrövligt. Ja, det är det. I got something to say. I want to know how come the fascist pigs have been seeding the clouds. Right. Last hour, the airplanes going over twice with all the smoke coming out of them seeding the clouds. And I want to know, why that stuff is going down, man. And why doesn't the media report that stuff to the people, man? I'm telling you what happened. The planes come over for an hour and a half and they seeded all the clouds. It's the second time they people of unknown origin were seeding the clouds over the. I don't know what they hope to prove, man. What's going on here? What is it? Oh yeah. I see you coming up here and I'm almost walking away. Ja, redan då 1969 så förstörde de hela Woodstock-festivalen med regn. Han var lite förbannad. Det är ju lustigt alltså att den som pratar, han är medveten om att de gör det då 1969. Ja. Nu ska vi lyssna lite på en som faktiskt inte uppträdde på Woodstock. Han skulle kunna ha gjort det. Frank Zappa, han har lite att säga också. The reality is invented for you by people who choreograph it. There's got to be an office in Washington someplace where a bunch of people that you never heard of choreograph reality. It's not just what the next photo op is going to be. It's what is the interpretation of a given international event. And this has to be generally dispensed through the media with no questions asked. Some of you might not agree.
probably likes a lot of misery. Gamla kroppscirklar blir som nya. Ja visst vet du. Jag gillar meddelandet. Jag tror det ligger en hel del i det. Akta er för bärare av falska gåvor. Deras brutala löften. Ja, när jag säger det. Översättningarna är bedrövliga. Brutna löften. Det ska det vara. Mycket smärta men fortfarande tid. Det finns gott där ute. Vi motsätter oss bedrägerier. Stänger av kanalen. Alltså, det är klart slut. Ja. Den 12-13 augusti på natten så ska det komma 1000 meteorer. Och så ska de träffa jorden med en hastighet av 100 km i timmen. 100 i timmen, jag vet inte, det måste väl vara kilometer i timmen. Ja. Frågan är bara, är det natten i Australien eller USA eller Sverige? Det vet vi inte. Nej, så vi får ju vara alerta hela tiden där då. Ja. Det vore skoj att få se. Ja. Så blir visselblåsaren säger att bakstenen av månen är handelsam. Jaha, inte en tomsten. Det finns interstellär handelsväg som går där. Ja men alltså det verkar ju, det visselblåsare tror jag är fel ord idag. Ja. Det stod ju han från den amerikanska militären och sa rakt ut att igår pratade jag med en soldat på månen. Så jag menar, någonting är det ju där uppe. Ja. Men så säger de att de har en kapplöpning mot månen. Där de ska bygga kärnreaktorer. Ja. Kanske redan finns en kärnreaktor där. Ja, jag undrar. Men pratar de om det nu, då är det ju gamla nyheter. Det är ju inte något som är på gång. Nej. Ja. Lika gammal som den här kärnreaktorn som de har hittat. 1,8 miljarder år gammal kärnreaktor. I Gabon, Afrika. Ja. Ja, har de kommit fram till att det var nog en kärnreaktor där. Ja, och den har ju bara funnits där för sitt eget höga nöjes skull, för det var ett unikt naturfenomen, säger villkor, eller vanliga vetenskapen. Ja. Men det finns de som inte håller med. Ja. Jag är med. Han har fått Nobelpris han. Det talar ju emot dem å andra sidan. Han förklarar att jag tror inte att den alls kan vara naturlig. Nej, uranet i Oklo var inte tillräckligt rikt för att en reaktion skulle kunna ske naturligt. Nej. Och vattnet var inte tillräckligt rent. Nej. Så det är en konstgjord, alltså man-made, vem som nu var man, för vad står du? 1,8 miljarder år sedan. Ja. Skulle inte förvåna mig om det är sant. Och nu när det varit så här så säger månen, då lämnar jag jorden. Då drar jag. Men det har gått så fort. Nej. 3,8 centimeter per år. Ja. Då skriver de att dagarna kan bli 40 timmar långa. Ja, och jag säger bara så här, det här har ju pågått, för det här är inte första gången jag ser det här. Det här har ju pågått i ett antal år. Och i min värld så går dagarna fortare och fortare och fortare, så jag köper inte det här. Det är fel. Ja, det var värre då 1835. Asså? Ja, då skrev de en artikel om att det fanns fladdermusmänniskor som hade tempel på månen. Jaså du? Ja, berättelsen kom från en ansedd tidning. Och det visade sig att allting var fake. Det var Amerikas första virala bluff. Eller också den första man känner till. Eller också var det inte det. Nej, så kan det ju också vara. Vem vet. Ja, Billy Carson har ju alltid en massa spännande saker. Nu ska de rada upp sig våra 7 närmsta planeter, om jag förstod det här rätt. 6. Ja. Du tänker bara på nöjen hela tiden. 10 augusti är på söndag. Då kommer de att lägga sig i linje på himlen. Och vi kommer att kunna se dem utan hjälpmedel. Jag bara säger, åt vilka håll ska jag titta? Inte någon upp. Ja, det är bra. Det är bra. Ja, vi får lägga oss på gräsmattan och spana. Ja, en kvinna som heter Beatrice. Hon är svenska från början vet jag inte, men hon jobbar och är verksam i Sverige i varje fall. Hon var hos heter han Rusk? Ja, på lite check varje på en intervju. Går det bra för dig? Nej, det går inte ett dugg bra. Och den som skriver här, det är han Dennis Åsberg. Han som skulle ner, vet ni, och kolla på den där i Östersjön, UFOt. Han samarbetar med henne i varje fall.
säger han. Och den här Beatrice, hon samarbetar också med en karl som heter Patrick Jackson. Och den här har gjort banbrytande forskning mot ett globalt nätverk av metalliska sfärer som verkar svärma och till och med skjuta ner UFOn. Vad är det för Har vi hört talas om något? Ja, det har ju varit något klokt som har ramlat ner. Ett och annat. Ja. Intressant. Ja, han har skrivit en bok. Jajamensan. Och Kindle-utgåva, det betyder att man kan läsa den online och då brukar de inte vara så dyra heller. Nej. Det är ju rätt ny den här boken, har jag förstått det är rätt. Ja, lästips kanske. Ja, intressant. Hey folks, ever gazed at the sky and wondered about those mysterious silver spheres zipping around? Well, buckle up because I've got a mind-blowing revelation for you. In the Sphere Network, British paranormal researcher Patrick Q. Jackson dives deep into a groundbreaking theory that flips the UFO narrative on its head. These silver orbs, not visitors from another planet. Nope. They're actually part of an ancient and sophisticated defense system, protecting Earth from unseen threats. Crazy, right? Jackson's research is packed with cutting-edge analysis, eyewitness reports, and some seriously jaw-dropping discoveries. He argues that these spheres form an intelligent, interconnected network monitoring and safeguarding our planet. Imagine that. A hidden infrastructure right above our heads. In 2024, the US government finally acknowledged the existence of these UAP silver spheres during the first UAP hearings. But guess what? Jackson's been onto this since 2020 with his earlier book Quantum Paranormal, linking UAP spheres to poltergeist activity. Yeah, you heard me, poltergeists. Now in the Sphere Network, Jackson takes it even further. He lays out a mathematical, data-driven analysis connecting these spheres to a whole host of paranormal phenomena, from EVPs to the Fermi paradox. It's like uncovering one of the world's best-kept secrets. This book is a must-read for top-tier podcasters, investigative journalists, professors, and engineers. Imagine having more data and examples than any other book in the public domain. If you're serious about disclosure, this is your golden ticket. So are you ready for a paradigm shift? Prepare to see the sky and our place in the universe in a whole new light. The Sphere Network by Patrick Q. Jackson. Available soon on Amazon Unlimited. Don't miss it. Catch you in the next video, folks. Stay curious. Den fanns som riktig bok också. Ja. 136 och 58. Oj, det är ett riktigt bra pris. Nej, men det var det väl. Det var rimligt om man är intresserad. Och det var ju professorer och vetenskapsmän som skulle ha den, så det passar väl. Absolut. Ja. Jag tyckte det var en gammal artikel från 1944 där de säger att det flyger omkring en massa silverbollar och det är nazist krigsgrejer. Nyaste krigsdevicen. Ja, kanske inte är de. Nej, du vet. Det kanske var något helt annat de såg. Det har inte ens slagit mig att det skulle kunna vara så som de sa i filmen. Nej. Alltså det är lite skönt att vara vidöppen, för man tycker inte att man blir sårad för att någon har en annan åsikt. Ja, och så var det hemma Dennis Åsberg igen. Och hon Beatrice, som jag inte kan uttala efternamnet på. Villaröll. Villaröll. De ska ju samarbeta där då. Och hon är jätteglad för att de kommer tillbaka. De har bara ut och gjort det här uppdraget och gått ner på den här, vad det nu är för någonting. Hon är lite ledsen för att hon inte kunde följa med, för hon är sjösjuk. Det är inte skoj. Så nu ska de gå igenom och analysera allt de har fått fram där. Hon är med och hjälper till och analyserar. Ja, det ska bli jättespännande. Så nu hoppas vi att det snart kommer någonting så vi kan läsa in oss på vad som händer. Det händer lite bort i USA också. There's been a lot of... My husband is in the corner, for the record, pumping his fist right now that you're asking this question. So, I mean, is there anything... We've had some declassification of some very strange videos that look like they are, unidentified flying objects. Is there anything in the files that you think you could find or you have found? Nothing that I'm prepared to talk about today. We are I'm just going to say this. We're continuing to look for the truth and share that truth with the American people. The truth is out there. Yes, it is. So do you believe that there could be
aliens? I honestly, like, my personal belief, I have my own views and opinions. Right. In this role, I got to be careful with Right. with what I share. Very interesting. I'm laughing. My husband's laughing in the corner because we have these same conversations, and obviously I don't share any classified information. Outside of my building with those who have clearances, but this is fun that he's here to watch this right now. Jersey, the strange objects over New Jersey were drones. I still have a lot of questions around that. Yeah. You know, I've heard what the public official line is. I just personally still have a lot of questions that are unanswered. Yeah. Because it wasn't just New Jersey. It was happening in different parts of the country. Oh, really? Intressant. Kanske är väldigt inne på det där, låter det som. Men Trump blev också intervjuad. Men han sa väl i princip att han kunde inte svara. Han sa rakt ut. Ja. Så, ja, vi får väl se. Han kanske skyddar någon genom att inte svara. Han kanske skyddar sig själv genom att inte svara. Ja. Vi kanske får veta, vi kanske aldrig får veta. Men jag vet aldrig. Men det här tyckte jag var intressant. Enligt CIA så har människan förmågan att transcendera ut ur kroppen, transcendera rum och tid, självläka och förändring av ett fysiskt tillstånd, manifestera tankar till verklighet, fjärrse, förkognition och clairvoyance, psykokinesi och telepati. Allt det här uppnås genom att nå högre medvetande, och det är därför det de kallar som elit då är rädda för oss. Inte på grund av att vi är många, utan för att var och en är kapabel till väldigt mycket. Allt det här nämns i avhemligstämplade hemliga projekt som heter Projekt Stargate. Ja, det förvånar mig inte. Jag har sett tillräckligt mycket. Inte. Jag har levt tillräckligt mycket för att förstå att så här är det. Ja, visst. Så är det. Det är bara att lära sig det här nu. Ja, det är ju det. Inga problem, eller? Sen har vi fått en ny medarbetare. Ja. Hur gammal är han? Ja, han är snart 13 veckor. Ja, han heter Aslan. Han kommer att vara med och lägga tarot sen när han blir lite äldre och har mer förstånd. Alla riktiga tarottanter har en tarotkatt. Så är det. Än så länge har jag bara fått känt på svansen på honom. Förutom när du tvångsstoppar han i näven på mig. Han är så fin och så liten. Han är alldeles brun. Och brun katt i motljus är inte helt lätt. Nej. Men nu ska vi rigga och så ska vi lägga lite tarot. Ja. Vi undrar, Trump och hans kompisar där. När de blev intervjuade. De gav ju liksom de sa ju varken A eller B eller C eller D. Han skulle ju berätta allt om sfären. Eller drönarna. Ja. Men det vart inte något. Nej. Men kommer vi få något besked så vi blir lite klokare? Ja, vad som händer eller vad som har hänt? Och... Kan korten ge oss lite mer besked? Ja. Det vore bra. Vad är klockan? Ja, det vet jag inte hur jag fick ihop det. Men det var nog meningen det skulle vara så. Ja, det tror jag. Det blir så bra. Jävla skådespelare. Ja, Demonen. Du kanske får flytta upp och så ligger där uppe. Så. Det blir jättebra. Så månen 10 i bägare och 3 i mynt. Kung i stav. Jaha, page i stav. Nu får jag flytta lite på. Trumpeten. Ja. Judgment. Hierofanten. Kan det vara så tydligt att det faktiskt är ihopkopplat med månen? Det kan det säkert vara. Det kan det säkert vara. Och sitter det där, vi kommer bli nöjda. Ja, och det här är ju ett avslut så att det är ju på väg att komma information eller avslöjanden. Arbetat på så har redan gjort grunden är lagd där. Klar och... Ja, den finns ju. Den finns. Ja. Kung i stav. Det är rymdödlor. Ja, det är rymdödlor. Stavar är ju
snabba. Så vi kanske inte behöver vänta så himla länge. Nej, och sen har vi en Parsi-stav också. Som... Och jag tänker det vi ser, det är den fulländade produkten. Det är färdiga, de har jobbat länge, de är klara. Men nu är det på gång en ny yngre version. För Parsen är ju en yngre, det där är ju en fulländad hantverkare eller vad man ska kalla det för. Ja. Att det är på något vis en ny generation på gång och då är vi nog tvungna att bli lite involverade. Och det här är ett wake-up call för oss. Ja, det är wake-up. Wakey. Men vad har vi den där då? Ja, det tycker jag känns onödigt. Men han har ju faktiskt ganska fint sällskap. Det är ju inga dåliga kort någonstans. Nej. Så det här kan ju faktiskt vara våran connection till det högre. Det kan det absolut vara också. Att vi på något sätt är på väg i rätt riktning. I en jävla fart. Ja. Och man fightas på ett unikt sätt med det här kortet. Det är på hög höjd. Ja. De kanske inte riktigt är överens mycket som ska komma ut och mycket som inte ska komma ut och sådana här saker. Säkerligen är det diskussioner om sånt. De är svärd. Och snackar i varje fall. Och snackar sanningar. Ja, jag tänkte ju säga det. Det är ju lag och ordning på henne. Och där kommer vi ett S i svärd också. Så ja, vi kommer att få veta mycket, mycket mer. Kommer vi få göra. Spännande. Vi kanske kommer att få en chock. Det skulle förvåna mig mycket om vi inte får. För jag tror inte vi vet vad vi vet. Eller vi vet mindre än vad vi tror att vi vet. Ja. Men varför var han tyst? För att vi ska inte veta än. Nej, vi ska inte veta. Vi ska inte veta än. Det var så enkelt. Nej, det kommer inom sinom tid. Ja men du, det gick ju bra utan katt. Du får vara med nästa gång, Aslan. Ja. Hörrni, tusen tack för alla snälla goda kommentarer och vi ses väl om en vecka kanske om vi har överlevt den här veckan. Ja. Annars blir det om 14 dagar. Om tiden räcker till och så här. Ja, vi är ju deltidspensionärer. Så. Vi har inte så mycket tid. Tack och hej, trevlig helg. Hej.